någon som vill ha mig. Jag föddes igår, slickade mina tår, knullade mina tår. Fan, jag har alltid önskat mig här i födelsedags... Nej, julklappspresent. Jag glömde bort vad vi spelar för någonting. Nu ska vi se om jag kan hoppa. Om jag kan det så blir jag glad. Oh, jag hoppar bra. Vad är det för apterrorism här? Aisk. Apan dog först. Vad är det här? Vad håller du på med? Får du ta sig? Det är varmt i munnen. Oj. Jag ser för Mario bara äcklig. Vissa bimar. Det är så jävla kul. Jag kan också snurra. Du är här, du är här. Mm. Mus. Nej. Gud, hur fan ska man klara det där? Jag vill också hoppa. Jag skojar. Alltså jag sitter som en jävla... Ta en stubb. Stubbe. What? Jag ska ha den! Det äckliga jävla råttan är vanlig. Okej. Ja, rakt ner i degen. Kongo! Alltså det här är ju vidrigt. Den här apjäveln tar ju stryk som fan i pälsen som jag har tagit av svensk. Jävla härlig päls alltså. Apan. Men vad i... Det är kanariefågeln! Nej! Kan du dö idag? Nej, men vad... Alltså, kan man inte... Kan man... Du är här, du är här. Nej! Ja! Det är utzoomat. Men jävla äckliga snusk och slås baklänges. Ser min kuk? Fina ikoner, Mario. Hade du sånt? Oysk! Bra ut med fanskapet! Vilken jävla strike. Vi har väl aldrig spelare här nere. Åh oh, nej! Vad fan är jag? Vad är det som händer? Nej! Men jävla magirotta med ryggen. Nej! Det där är ju för fan omöjligt. Ja, och så greppar han inte den jävla tokfransen. Jag har en mustasch. Men hjälp mig då! Nej! Du! Bubben! Ja, det här spelet kom ju 2000, tror jag, till Nintendo 64. Kuk. Här har du din kuken innan. Nej, släpp mig! Oj! Nej! Yes! Vilket fint! Vad var det där för jävla avslut? Det där var snyggt, tror jag. Kolla på Mario, vad fan gör han för någonting? Ja, stå på tå och bara... Aj! Bara wow! Du! Såg att du laddade upp där. Nej, nu får det vara nog! Sparkan! Yes! Nej! Krabask. Ja. Yes. Oh! Nej. Vad fan var det där? Nej. Snyggt gjort! Ja! Vad fan är jag någonstans? Haha, dö! Men snälla du! Så där kan du inte göra. Jag har ju ingen smart. Jag har ju ingen. Alltså den jävla Mario-horan, han slåss utan att liksom röra sig. Han är helt magisk. Han är en hora. Han försvinner på natten när jag ligger och sover. Han är en hora. Hjälp! Oh! Tapa! Tapa! Nej! Yes! Yes! Jag undrar vad jag ska ta här näst. Hopp! Hur farligt är det? Nej! Jävla rondell. Åh gud. Ut med den jävla råryggen.
Mobba han! Han mest... Åh, oh, gud. Vad ska du säga? Ja, men... Får dubbelhoppa in. Åh, du klarar det! Ska du komma och rädda mig? Fan! Kuk. Ät mig kuk. Hjälp! Nej! Nej men gud. Jag har så varit hejad på allting. Kom, vi tar den. Ta den. Oj då. Så röda apan vänder. Vänder apan ryggen. Nej! Oj. Nej! Surprise att du var fan. Yes! Jag är så jävla universellt hatad den här apan. Ja, tyvärr. Kommer du inte njura den här? Jävla helikoptern. Men vad fan kan ha två helikoptrar? Wow! Akta dig! Kombo. Nej! Yes! Ja! Ut med det fanskapet! Och du bara står och spottar på mig. Oh, gud, han gav mig hälen fast han var mil ifrån. Varför flög jag baklänges när du slog mig i ryggen? Ja! Nej! Jävla fladderpumpa slumpa med pastej i nacken där. Jag kan inte ta grepp på någon. Nej men vad fan! Ja, vad snyggt! Nej. Kombo. Ja men gud! Nej! Ja, nu är det upp till dig. Åh men gud. Ja men gud! Åh, oh, spännande! Kom då, så ska vi pussas lite. Ah, vad Mario! Vad var wonderful! Här, vill du smaka? Titta! Amen gud! Är det någon som vill ha vin? Horapa, kom tillbaka och hjälp mig! Fan, 150... Ja, det var jag som hade... Åh! Nej! Nej, sluta se! Nej! NEJ! Ska du... NEJ! NEJ! Vad fan lever jag? NEJ! Yes. NEJ! Inte hjärtat! Jaha, man måste ta det med din jävla kuk. YES! Åh... Ja, jag vann, för jag tog det inte! Yes! Jävligt golvet! Fan! Yes! Yes! Fan! Jag kan snacka dålig förlorare! Ta den då! Jävla fitta! Nej men släng den inte mer nu då. Det går ju sönder. Klart den inte gör. Det var inte dosans fel då, du som trycker på fel knapp. Jag trycker inte alls! Jävla skitspel! Det sparkar inte dos! Dosan i golvet då! Jag först. Ägde dig! Titta, han skadade sin jävla hand för han slog så jävla hårt i golvet. Bara inte slå sönder den här, för då... Eller det var upp ditt hus. Baby.